Åh, snyggt, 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 han hade en jäkla mördevapp. En close. Åh, shit, jag har typ en HP. Då har han det. Ja, fick det han. Han andar ner och står och skjuter så det är ingen fara. Nej, jag håller med, jag är skittrött jag med, alltså. Ja, det är bara... börjar bli lite seg i skallet. Ja, alltså, jag känner mig som potatis. Ja, typ. Så här, reaktionstiderna, allting, man bara... Du tycker ingen här, alltså. Jag skojar inte. Ja, och husen jag... längst ner på gatan, typ. Jaha, alltså, jag fick en revolver, jag bara, nu ska jag börja... alltså... så jäkla tråkigt. Ja. När man väl en klubb får den, liksom, och läget, bara... Nej, Helgren! Det är många som gillar den då. Alltså jag har fått, alltså jag har bara, alltså lyssna på det, okej? Okay? Jag har fullt inventory. Men gissa vad? Skräp. Nej, bara pistoler alla dessa sorter. Alltså bara pistoler ända hot den svängen. Nej. Jag skojar inte. Jag fick en dubbelpistol, jag fick en revolver, jag fick en. Ska vi köra en pistol challenge? Aldrig i livet. Nej. Jag slänger av dem snabbare än snabbt. Om du sa det bara skräp. Alltså. Bara för du sa varför du sa det så hittar jag bara pistoler med. Ja, du fattar vad jag menar, alltså. Retail Rogue går inte hit. Folket tar det här först, alltså. Det hade ju dominerat med pistol challenge. Ja. Det hade varit kul ifall de hade ställer. Alltså typ såhär risk and reap, typ såhär två så här ställer så här, på varsin sida av stan. Så det är alltid så här, vad heter det? En sån revolver. Så man kan köra såhär revolver du är. Sånt hade varit kul, liksom. Du fattar vad jag menar. Så här cowboygata, liksom. Ja, men typ i nya stället. Ja. Vad heter det? Paradise just Palms. Just det. Ja, fast den där bredvid, det finns en annan liten stad där. Ja, precis. Perfekt. Slänger av de här kan inte bli med. Gud, vad ljus det blev. Har vi dödat folk eller är någon kvar eller hur ser det ut? Nej, det är folk kvar här, alltså. Ta och kommer då. Så vi räcker på tårta. Jag har lite granater jag kan langa på. Nice. Har du fått någon kill eller? Tvåan med digel. Aha, snyggt. Men det är kvar folk. Okej. Okay. Kommer. Du är välkommen. Vart är folket? Men i detta huset någonstans. Där då han med. Nice. Alla klar, alla döda eller? Ja. Snyggt. Det skulle jag vilja påstå. Jag hade inte sett någon, alltså. Låg lite klingel så här för att skramma den. Klingel du inte, så har det gått med. Jag tror jag avvaktar. Du har varit här inne. Ja, yeah, jag tror allt är lootat nu typ. Ja, känns som det. Jag tror jag missade... vad är det du? Och jag tar det. Tjena Pro Gaming! Var är vi kubbar någonstans? Där var du vill. Så vi kollar hur läget är i typ... Ja, det låter som en bra idé. Nice, ja. Kommer ändå dropp där borta med mot salt i hållet. Det gör det alltså. Skönt på det sättet. För en gångs skull. Ja, men alltså vi är världens otrymmesvikla annars. Allt är bara random skit och sånt. Ha det bra. Tjena Lasse Gaming. Någon som sänkte en träd i Dusty. Alright. Du ser ingen salt eller? Nej. Det är ett mycket byggt här men... kan ni bara folk som har dragit alltså. Tänker ja. Superspring. Nej, det är fasiken den. Kommer då. Kör dem först. Tegel röda. Okej. Okay. Ja, snyggt. Bra jäkla träff man. Under en trägren fick jag. Nej, kaxigt alltså. Skjut lite bara så att hans kompis stockas fram alltså. Ja, de är ju redan inne och healar. Jaha, det är så. Ja, jag hade ingen aning att jag hade kunnat kasta till något alltså. Båda uppe igen. Inne med. Ja. Mannen dina koms alltså. Nice.
Jäklar, varför inte alltså. Åh du där, jag gick alltså in i fällan så. Jag vet inte, åh det ligger en där. Uff, läskiga fällor. Ja. Ah! Så åkte du ner. Föll som en sten alltså. Okej, okay, så vi går till... Det har tagit slutat båda två va? Var kommer den här skotten från? Bakom där. Closer. Vänster. Fick han. Fortsätt alltså man, fortsätt alltså. Jag har inget kvar. Jaha. Han byggde in mig. Ja, man byggde in mig också alltså. Såja. Jobbig snubbe. Ja. Man bara såhär, dö. Såhär, du är ändå torskat. Dra för tusen. Eller du kan ta den här mannen. Ja, du har det. Ja, slurp. Ja, du slurp. Okej, här. Han står lika också. Thanks, bro. Får bli din nya grej. Alltså, streamar inte med OBS. Man såhär hör lite först och sen man bara, ah, ja. Charles, thanks, bro. Vi går och chilla och se om vi hittar någon där. Alltså nu är vi i mitten av kartan. Här borde vi komma. Så känner jag alltså. Här. Ja, håller med dig. Ska du ha en lilla sniper utan där? En bolt eller vad är det var för något? Ja, en bolt. Åh gud. De som sköt på oss kan ju vart de dusty snubbarna alltså. Ja, eventuellt. Alltså jag såg ju bara träd som föll så ingen av där. Var beredd på att bygga ifall du... Byggde ut dig visst. Ja. Jag försöker ju se dem, jag ser ju ingenting. Nej, det är nu man får såhär 100 kommentarer efter. Fem pers, hur såg de inte? Eller någon bara lama? Ja, lama kommer det ju stå. Jo, jag ser någon. 150, långt bort åt pipsväng. Vad sa du? 100... 50. Ja, oh, så där långt borta alltså. Oh, ja. Vi kör. Let's go, mannen. Har du jump här, eller? Nej. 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 Tyvärr inte. Oh, jäklar, ni byggt jävla fort där borta. Han taggade ju till alltså. Han fattade inte att vi... Ja, jäklar vad fort. Han trodde vi var... Men du, jag ser fyra alltså. Alltså, jag har bara 2000 material. Kan du droppa lite? Nej, ja, L22 alltså. Till live alltså. Hata alltså, shotgun, nej för tusen. Alltså sånt där mycket som inte. Fanns det en slurp här inne för att du ska ha plats för? Nej, ja, vi står inte här. Vi kan hämta den på tillbaka vägen. Ja, okej. Okay. Nu är de i fight här med. Ja, oh, perfekt. Ja, oh, kolla där kommer du ser den här från south alltså. Såg lite röda bomber plumping. Jep, jep. Det här är något gulligt. Säkert buske. Jag vill ju gå in för C4. Ja, träffade han med sniper? Ja, oh, han typ dog. Är någon som skjuter bakom dig eller? Kommer två ner. Ah, shit. Till höger om det är mig. Ja, du är typ två lagar nu. Alltså den här snubben blev så här, han fattade bakom, ingenting. Bakom också. Jag träffade dem en gång. Jag träffade två. Var beredd på fler lag kommer alltså. Ladda av. Fick han? Var beredd på fler? Yes. Där kom han. Men vad jobbig han är. Man bygger ju åt båda håll alltså. Åh, oh, jag hade ingen skott kvar. Shit, jag hade super shotgun skott. Ja, jag fick ju ladda om alla mina vapen typ. Jäklar, okej, okay, jag tror han dog direkt eller? Ja. Okej, okay, det var han jag såg som bombade från Southfield eller? Nice. Har du plats för två medkit? Jag har en chug-chug nu. Ja, oh, jag kanske där ligger en också. Till med. Ja, oh, jag tog den. Du har inte shotgun skott eller? Jo, här är två dock, här är två. Två människor? Ja. Ja, jag ser. Nej, skit. Det är bra.
Jag vill ju skjuta, men jag har ingen shotgun, så jag får rocket honom. Jag måste ladda om igen. Nice, det är dig det hänger på, mannen. Ah, snyggt, snyggt, snyggt. Ah, du, till chug här, alltså, jag orkar inte. Ta jag tar en chug nu. Gör det, alltså. Så kan jag ta dem med kidsen sen. Ja. Nej, det finns ett till chug här, typ. Vi har liksom för mycket. Eller får vi ta en chug och medkit? Det finns alltså jag skulle kunna fri ta. Och som sagt, jag får med tre medkits som, för du hade två där. Ah, okej. Okay. Ja, det fanns två stycken som låg där. Jag tar en chuggaren. Så kan jag ta den andra chuggaren eller någonting. Får du ta medkitsen? Japp, japp, japp. Nu är 15 pers kvar, så nu behöver vi bara förbereda för endgame liksom. Jag hittade ju skalan fick... här, så. Ja, oh, det gjorde det. Snyggt, man är. Shit, hur många människor var som bara kom och rushade oss, alltså. Var ingen ja. Sans. Det är överallt. Oj. Oj. Åh, du, Kristor och Lutta till nere. Vad gör du för något? Jag såg dig i byggan där. Det är lugnt, vi behöver inte säga till någon, alltså. Nej, det var ingen som såg det. Nej, självklart inte. Alltså jag har ju för mycket saker i mitt inventory, men jag hade gärna ett. Ni är så nice. Det är 900 trä också, det är såhär. Ja, jag också. Känns riktigt bra nu, alltså. Ja, men nu tabbar vi inte bort oss liksom. Nu har vi allt vi behöver för en vinst. Jag har 4 rockets, shotguns, bra vapen, med sköldar, vi har chugs. Alltså det är ingen som kan stoppa oss liksom. Nej, nu åker kommer en liten. Kommer en liten. Åh, du har 5 large mans, what the fisk. Åh, oh, jävla. Eller hur? Jag har ingen, men jag har 9 stycken ja, sådana jag... små. Jaha, sådana här bouncies. Men ta här. Varsågod. Folk rakt fram. Ska vi ta berget pers. Här? Berget till vänster. Ja, det kan vi göra. Det är lite litet när vi kör på den. Jag tror att de är där framme och ser de byggare. Ja, bakom, precis va. Och inne ja, i och de fightas där. Vi väljer någon först och sen undviker att bli mackade, känner jag oss. Eller så blir det här och bara klart. Alltså jag har ingen sniper om skit, är det? Ja, den är jobbig. Den är riktigt jobbig. Jag kan dra en som där. Okej, så det är ett slag minst. En i retail och en där. Hur fan hoppade var det minst? Åh, oh, shit. Okej, det är 2-4 per sätt då. Ja. Du, jag träffar 60 på dem också. Behöver inte ha en sniper. Nice. Oh my god! Oh! Joss! Men nedanför. Jag ska ju inte ljuga när det där var coolt alltså. Han hade typ... Fliken hörde... Tut. Nice! Här ligger en... bolt också. Ja, det gör det alltså. Jag kanske tar den då. Nej, jag byter ut min chug då. Do it. Jag har 3 medkits med. Ja, oh, nice. Drar vi upp igen eller? Ja, oh, vi gör det va. Vi håller kvar, sen så kan vi sticka till något annat när vi har... man ska ju ändå 5 launch pads liksom. Ni borde använda lite av dem sen. Ja, definitivt. Annars är det bara dumma att inte göra det. De var dumma som kastade sådana. De hade kunnat komma upp i ryggen på oss hur lätt som helst egentligen. Ja, det hade de kunnat göra. Eller bara byggt sig lite högre upp innan de kastade alltså. Nej, jag träffade hans fötter, det såg jag också. Eller? Ja, jag träffade också nästan hans fötter. Du skulle ju kunna launcha på mig medan fightas. En är träffad. Ja, jag tycker nästan med. Du ser dem som är helt framför oss. Ja, men det är det de jag menar. Ja. Så här då. Vänta, jag gör rocketbombar först. Ska vi, eller? Oh, ja, ah, nej, där. Nej, det bangar vi. Men det är lugnt, jag har minis. Nej. Ska vi låta det? Men hur fan är det miss? Det är han här vid, han är bra, de andra är ju bajs. Åh, snyggt, han hade en jäkla mördevap. En close. Åh, shit, du gör typ 1-2-5. Du har den här, du. Ja, fick jag. Han andar ner och står och skjuter, så det är ingen fara.
Nice, jag tar och byter. Alltså jäklar vad han gjorde det alltså. Usch! Du, jag tar gärna stämmet typ, vad du har alltså. Vi har rätt. För det är fortfarande fett på vår far, tycker jag. Jag fick han här nere med. Nice, jag kommer att droppa dig en grej. Vi borde, ja det är tre lag kvar. Man överraskar. Vill du ha ett medkit eller? Ja gärna, så droppar lite sköldar, eller har du? Jag hade sköldar. Nice. Ah, oh, shit. Okej, okay, bra mannen. Då tar vi... kommer cirkeln när den är så stilla. Du, vi tar high ground borta på det berget, okej? Okay? Det låter skitbra. Ska vi dra en launch dit då? Ja, vi skulle behöva komma upp lite först då. Ja, eller vi tar vår gamla launchpad. Nej, det hinner inte. Den är utanför cirkeln. Stod någon där i skogen eller? Nej. Härvid? Han bara... Nej, det såg ut som det var bara en sån här planka. Eller en staket där ute. Du skräms! Men vi tar launchpad på huset då. Det är så här. Vänta. Där. Eller vänta. Där. Det är en taket där på huset som finns en... Vilket jävla hus. Här, förrättar vi. Ja. Jag står och snurrar och letar efter din markering. Jag fick upp nacklen med ni. Åh du, de har redan dragit dit. Ja, vi ja. Bygger runt dem då, vi bygger runt dem. Han skjuter, de är två pers. Åh nej, nu där vi ligger. Vi skiter i den va? Ja, men vi borde... Eller alltså, jag har ju fri. Hur mycket rocket skott har du? Nej, alltså stilla den. Jag har 12 skott. På rocketen alltså? Ja. Okej, okay, alltså jag tycker att jag kör på dem. För kom, kolla här, kolla här. Jag har perfekt idé. Jag står så dumt här bara. Jaha, men kom till mig då. Jag ser skitbra, jag står ju bakom dem. Döda. Nej. Jag ska bara lite... Åh, vänta, jag har ett rocketskott. Vänta, jag kommer. Kom, mannen. Hans polare är skadad också, så att det är bara så att folk har något att skjuta honom. Han är typ ett hopp. Nice, nice, nice. Okej, okay, två pers kvar. Och vi fick ringen med. Ja, en här. De är båda på marken. Aj, ja. Jag har inga rockets, alltså jag har ju massa... Jag har en rocket launcher, men inget att skjuta. Inga rockets på mig. Jag har ju rockets här nere till. Ah, shit. Han är knockad, han under. Snyggt mannen. Och här var rockets. Jag har 7 stycken, ingen fara. Gott. Ja, du ser han bakom tegelväggen där. Ja. Ska vi pusha honom eller? Kan vi göra. Eller ska vi bara, ja. Nej. Snyggt mannen. Jäkla bra vinst alltså. 11 kills, 10 kills, jävlar! Ja, kolla vi köttade på bra man. 21 kills. Men det var så jäkla fet loot också. Ja, sjukt fet. Riktigt nice. Jag tycker om den här rosa gubben också, den är fett cool. Ja, fan, den är snygg alltså. Åh, GG mannen, bra lirat. Mycket bra lirat.